Traktorn röd ger oss bröd, traktorn röd ger oss bröd. Så skanderade de fackliga organisationerna i syfte att skapa opinion för att behålla traktorverksamheten i Eskilstuna. Förhandlingarna mellan Volvo BM och Valmet om en ny gemensam traktorlinje hade lett till en oro för att jobben i traktorfabriken skulle försvinna. I augusti 1978 hade personalen fått veta att ledningen ville satsa på traktorer och tröskor inför 80-talet. Senare samma år hade man istället beslutat förhandla om samarbete med Valmet. Det skapade oro och protester bland de anställda. På Volvos bolagsstämma 1979 förklarade Volvos dåvarande chef, P.G. Gyllenhammar, anledningen till avtalet på följande sätt. Traktortillverkningen kan inte bestå med den nuvarande lilla marknaden, och han fortsatte. Chansen att fortsätta traktortillverkning i Sverige är att skapa en större marknad, och den får vi om vi kan träffa ett avtal med finska Valmet. Södermanlands län hade på några år förlorat över 6 000 arbetstillfällen och nu ville man inte förlora ännu fler. En nedläggning av svensk traktortillverkning kunde inte accepteras. Lokaltidningarna i Eskilstuna innehöll många upprörda rubriker i början av sommaren 1979. Fackliga organisationer och andra aktörer, liksom politiker, engagerade sig i frågan. Även tidningen Land deltog i protesterna. Land krävde att avtalet skulle stoppas och skrev: Det är regeringens plikt att ingripa och hindra export av svenska arbetstillfällen och högklassig svensk teknologi. Jobben i Sverige skulle försvinna till utlandet, menade Land. Om man bara satsade på utveckling så skulle en svensk tillverkad traktor vara framgångsrik i Sverige. Lantbrukarna hade ju sett till att Volvo BM behållit sin position på toppen av marknaden, trots alla tvivelaktiga turer, morrade tidningen. Fyra arbetare vid Volvo BM uppvaktade LRF-stämman 1979 med en banderoll. Detta för att få LRF och Sveriges lantbrukare att protestera mot Volvo BM-Valmet-avtalet. 450 jobb var i fara om traktoravtalet blev verklighet. Lantmännen i Solna hade 40-45% av traktormarknaden och förberedde sig på att sälja Valmets traktorer. Lantbrukarna fick senare åka på studiebesök till Valmet-fabriken under 80-talet. Volvo BM och dess föregångare Bolinder Munktell hade legat på traktortoppen länge. I början av 60-talet hade BM en marknadsandel på över 40%. Efter avtalet med Valmet blev man underleverantör av delar till Valmet-fabriken i Finland. Under det tredje kvartalet 1983 avslutades traktortillverkningen i Eskilstuna. En traktor i 26-serien blev den sista. Men i december samma år skrev man avtal om legotillverkning av två traktormodeller för Valmet under åren 1985-1987. Det blev 1000 stycken Volvo BM Valmet 2005 och 2105. Så hur gick det då med jobben vid Volvo BM? I årsredovisningen 1983 kunde man läsa: Utfasningen av för framtiden ej aktuella produkter har kunnat genomföras utan friställning av anställd personal. Ny vd sedan 1979 var Erik Johansson. Han kunde berätta att entreprenadmaskinernas del av omsättningen ökat från 54% i början av 1978 till 84% under 1983. Motsvarande siffror för lantbruksmaskiner var 34% vid årsskiftet 1977-78 och endast 9% under 83 då man avslutade den egna traktortillverkningen. Volvo BM heter idag Volvo Construction Equipment och är en framgångsrik tillverkare av entreprenadmaskiner på världsmarknaden. Munktellmuseet i Eskilstuna innehåller mängder av föremål från tiden när BM och Volvo BM tillverkade lantbruksmaskiner. Den historien vill man inte glömma.